hälsas Jonas Eliasson. Jan Eliasson är inte släkt med mig. Han är alltså utrikesministern och ambassadören. Och så där, men det händer att vi blandas ihop. Jag vet inte vem av oss som är mest smickrad. Han är lite mer berömd kan man säga. Men jag är lite yngre å andra sidan. Så att jag är fortfarande ung och lovande. Han är bara lovande. Ja, jag är alltså trafikdirektör i Stockholms stad och jag ska mest prata om miljözoner. Och det är ett lite svårt ämne att prata om därför att vi vet ju fortfarande inte så mycket. Och man kan väl säga att det är ett lite kontroversiellt ämne. Och jag är alltså trafikdirektör, vilket betyder att jag är liksom överste tjänstemannen på trafikkontoret, alltså inom trafik i Stockholm, men jag är inte politiker. Jag har en nämnd som består av olika partier. Inom denna partikonstellation så finns det en majoritet. Den majoriteten förhandlar, kan vi säga. Så jag kan berätta liksom läget just nu. Det är så här då. Transportstyrelsen har utformat ett lagförslag och en utredning på hur man skulle kunna införa miljözoner i kommuner. Och då är idén att man liksom, vad regeringen och riksdagen gör, är att man säger att man inför den här lagen och sen så får kommunerna rätt att införa miljözoner på det sätt som man tycker känns bra. Man bestämmer själv utformning och tidpunkt och om överhuvudtaget man ska göra det här. Däremot så det som regering och riksdag säger, det är liksom definitionen av vad en sån här miljözon skulle vara. Och då föreslog Transportstyrelsen två typer, nämligen klass 2 och klass 3. Dessutom så gjorde man en fallstudie bara för att liksom visa ungefär hur man skulle kunna göra och vilka samhällsnyttor och samhällskostnader som skulle uppkomma av detta. Och står det liksom med stora bokstäver, detta är inte ett förslag, det är bara någon sorts allmänt överslagsberäkning. Men det var ju förstås helt omöjligt i den allmänna debatten att kunna läsa att det här inte var ett förslag. Utan det här var då plötsligt det som Stockholms stad skulle införa fortare man kunde ana. Detta är inte sant, utan det här var Transportstyrelsen som alldeles själv gjorde det här och det kanske de inte borde ha gjort, kanske, i alla fall. Det beror lite på, jag tror att man kanske tänkte att alla kan väl läsa texten, men det kunde alltså inte alla. Just nu så håller regeringen då på att fundera på hur man ska göra med det här lagförslaget. Man kanske gör lite annorlunda än vad Transportstyrelsen föreslog, eller så gör man inte det. Jag vet faktiskt inte. Och vi väntar fortfarande på hur den här lagen egentligen kommer utformas. Och när vi väl vet hur lagen kommer se ut, då kommer staden att börja utreda hur såna här miljözoner eventuellt skulle kunna införas. I så fall var, i så fall när och så vidare. Och det kan vi berätta om. Ja. De här miljözonerna i Transportstyrelsens förslag, de ser då ut så här. Dels finns det klass 2 och då är det så att personbilar, lätta lastbilar och lätta bussar ska, där gäller att för dieselbilar ska de uppfylla minst Euro 6, vilket betyder i princip att det ska vara sålt 2015 eller senare, så det är hyggligt nya bilar det här. För bensin så räcker det med Euroklass 5 och det är 2011 eller senare. Och då är syftet då att förbättra luftkvaliteten, framförallt då kvävedioxiderna. Miljözon klass 3, det är tuffare, det är både lätta och tunga fordon och då ska det vara el eller vätgas. Och då är syftet att både minska buller och förbättra luftkvaliteten. Det här hoppar jag över, har vi redan pratat om. Jag kan säga i alla fall att i Stockholm så uppnås nu för tiden miljökvalitetsnormerna redan för partiklarna. Vilket dels beror på bättre motorer, men det beror också på att vi gör ganska mycket dammbindningar. Alltså att vi ser till att partiklarna inte virvlar upp från gatan igen. Och det är en ganska stor effekt, alltså det läggs en hel del pengar på just den här dammbindningen och det påverkar, det hjälper väldigt mycket. Jag skulle säga någonting mer om det som jag, då hoppar jag tillbaka hit i alla fall. För jag skulle inte, ja men det var det också, ja. Man ska skilja på miljökvalitetsnormer och miljökvalitetsmål. Det är nämligen så att miljökvalitetsnormerna, det är i princip lagstiftning, alltså europeisk och svensk lagstiftning. Sen finns det också miljökvalitetsmål, det är mer av karaktären. Ja, alltså det är lite konkretare än visioner, men det är något som man ska förhålla sig till, men man är inte skyldig att försöka uppnå de här. Däremot så är det förstås nationellt satta mål. De är betydligt tuffare. Frågor då staden funderar på just nu med miljözoner. Det första är om, och i så fall var och när och hur. Och det andra är nyttor och kostnader, och det är alltså samhällsnyttor och samhällskostnader. Det tredje är efterlevnad och det fjärde är rådigheten, och det ska jag nu säga någonting om allt detta. Samhällsnyttor och kostnader. Ja, det första då, alltså inför man en sån här miljözon så hoppas man ju då på att det ska bli lägre NOx-halter i innerstan och det i sin tur är förbättrad hälsa. Men i princip allt är osäkert här och Lena hade en sån bra föredragning här nu så jag behöver inte dra allt upp igen. Men
Det är två saker som är osäkra. Det första är liksom då, om man gör det här, alltså om man inför en miljözon, hur mycket påverkar det egentligen halterna inne i stan, eftersom det finns fler källor än bara biltrafik? Redan det är inte så där jättelätt att förutsäga. Och det är en massa komplicerade kemiska samband och sånt där som är svåra. Den andra saken som är svår att veta, det är hur mycket NOx-halter egentligen påverkar hälsan. Och det finns det många studier om, men de här pekar åt lite olika håll. Och enkelt uttryckt kan man säga att en av de svåra sakerna, det är att kvävedioxidhalterna, de korrelerar väldigt mycket med partikelnivåerna. Så det släpps ju ut i princip, i alla fall förr i världen, så var det så att partikelhalter och kvävedioxider, de följdes åt. Och har man då två grejer som följs åt så här upp och ner i olika städer över tid, då är det svårt att veta vad som egentligen påverkar hälsan, va? Nu har det hänt allt ganska nyss då, att partikelhalten har sjunkit mycket mera. Så om ett tag så kommer vi kunna säga vad som är partiklar och vad som är kvävedioxider. Men det är ganska svårt att göra just nu. Vi är ganska övertygade om att det inte är bra med kvävedioxider. Men exakt hur illa det är faktiskt omstritt, har jag förstått av medicinska forskare. Just det är ju så att jag är professor i transportsystem själv, men hälsoeffekter är inte min grej. Det är transportsystem som är mitt eget forskningsämne. Liksom. Så det här har jag bara läst mig till. Eller så gör man så att man inte kör i den här zonen alls. Och då är det här ordet alls som gör det lite knepigare. Därför att de flesta saker som vi liksom vill försöka bli av med i urban transportpolitik, de lägger vi avgifter på. Parkeringsavgifter, trängselavgifter, bensinskatt. Ja, det är inte vi som gör det, det är staten, men ändå. Och det som är det fiffiga med prismekanismer, det är att man liksom får bort, man skummar liksom av det som folk har någorlunda lätt att avstå ifrån. Liksom, måste du parkera på Skeppsbron just i rusningstid? Det kanske faktiskt inte måste. Måste du, och då kan man liksom ha en hög prissättning på just där. Men det delsegment av folk som verkligen vill parkera på Skeppsbron i rusningstid, ja, men de kanske är betalningsvilliga att göra det, va? Men det här att förbjuda saker helt och hållet. Alltså, tänk er att det finns liksom en fördelning av nyttor för den som gör en viss resa. Där först så kommer liksom de då som är, ja, inte så väldigt nyttiga, i mening att det är ganska lätt att anpassa till någonting, va? Och sen så kommer det liksom, där det liksom någonstans här ute så finns det liksom nyttigare och nyttigare och nyttigare. Och här någonstans så är det sådana transporter som är otroligt svåra att anpassa sig bort ifrån. Och då är vi liksom inne på de här kvällstidningsexemplen. Liksom så här, här har vi min gamla moster från Norrköping som inte har några ben och hon ska köra från... Det kanske inte var så, hon inte har ben, men okej. Men hon är väldigt svårt funktionshindrad. Och hon är jättegammal och hon ska åka till sin syster på Östermalm för att hämta en tavla som hon ska få ärva. Det är otroligt liksom ovanliga typer av resor, men som är otroligt svåra att anpassa sig bort ifrån. Och då är det att med trängselskatter och sånt där, då skummar man liksom av de här som är ganska lätt att anpassa sig. Alltså när man införde trängselskatter i Stockholm så försvann ju ungefär 20% av fordonspassagerna. Men det var inte 20% av bilisterna som försvann. Utan det var liksom i stort sett alla bilister ändrade sig lite grann. Men då tog man liksom de här som hade någorlunda lätt att anpassa sig. Men sen när man liksom går på det här mot förbudshållet, då ska liksom även de här som har svårt att anpassa sig, även de ska bort, alternativt köpa en annan bil. Och därför så blir det liksom högre anpassningskostnader med förbud jämfört med trängselskatt. Vi svarade faktiskt i vårt remissvar från stan på det här att det hade varit bättre att ha en miljödifferentierad passageavgift istället. För då kan man säga just så här, liksom, ja, men alla dieselbilar äldre än ett visst år som kör in i stan får betala någon peng, liksom, 30 kronor, 50 kronor, 100 kronor, beroende på hur hårt man vill skruva åt den här. Va? Men just det att gå från att valet bara är antingen tillåtet eller helt och hållet förbjudet, det gör det lite... Det är svårt att vara liksom finsnickare i transportpolitiken när det enda man får en slägga. Så kan man säga. Det där kanske jag inte borde sagt förresten. Men nu gjorde jag visst det i alla fall. Ja, vi skrev i stort sett så i remissvaret. Men min fallenhet för drastiska formuleringar brukar jag försöka liksom sila lite när jag skriver officiella remissvar. I alla fall. Sen har vi en andra kostnad. Nämligen de ökade koldioxidutsläppen. Det skiljer sig sådär en 15-20% i koldioxidutsläpp i räknat per kilometer mellan diesel- och bensinbilar. Och om det blir så att vi liksom knuffar över fordon från dieselsidan till bensinsidan, då är det en ganska avsevärd klimateffekt. Den är liksom inte försumbar.
i synnerhet inte därför att det är så stor andel av Sveriges bilpark som säljs i Stockholm med omnejd. Det är ganska, med en viss överdrift så kan man säga liksom att man säljer nya bilar i Stockholmstrakten och sen så säljer man dem som begagnade bilar till resten av Sverige. Inte riktigt resten av Sverige, men det är liksom ovanligt hög andel jämfört med befolkningen i stort som säljs just i Stockholm. Och om man då får en signal där man säger att liksom i Stockholm så kan du inte köra med din nyköpta bil just här, då är det kanske ett bekymmer. Och det här är också, därför spelar det så stor roll vad regeringen tänker säga. Om det här bara handlar om gamla dieselbilar, då är det här kanske ett mindre bekymmer. Men om man får en signal att det här kommer gälla även liksom nysålda dieselbilar, då får man ett klimatproblem som kan vara ganska ansenligt. Som sagt, det här beror på var och när man inför miljözoner i så fall. Transportstyrelsen gjorde då ett överslag. Det här var då det famösa förslaget som inte var ett förslag. Men man räknade i alla fall på samhällsnyttor och samhällskostnader. Och det de räknade då på det var att man skulle ha en miljözon klass 2. Alltså inga äldre dieselbilar och inga riktigt gamla bensinbilar i hela Stockholms innerstad. Samt en miljözon klass 3, alltså bara el och vätgas i Gamla stan. Och då får man ju också bullerminskningar just i Gamla stan. Och det är också värt någonting. Nyttorna beräknade man till sammanlagt 0,3 miljarder, varav 2/3 faktiskt har minskat buller, alltså det bullrade mindre i Gamla stan, för det är också en samhällsnytta. Och då finns det finns den här liksom effektsamband och värderingar som gör att man kan översätta hälsoeffekter och bullereffekter och sånt till kronor så att man får allting på samma skala. Liksom. Medan man däremot beräknade kostnaderna för anpassningen på konsumentmarknaden för bilar till ungefär 9 miljarder. Och det är ju ganska mycket mer då. Det vad blir det? 27 gånger så mycket ungefär i kostnader som är nyttor. Så att just Transportstyrelsens förslag som inte var ett förslag, det var kanske inte ett jättebra förslag om man då ser till nyttor och kostnader så här. Sen tillkommer dessutom kostnader för näringslivstransporter, tjänsteresor och alla fritidsresor. För att det så vitt jag förstår så tänkte transporterna att det är väl inte så mycket, det är väl mest pendlingsresor. Men det är en total missuppfattning. Därför att pendlingsresor, det står bara för ungefär 25% av allt personresor i Stockholms stad och Stockholms län. Så 75% av allt personresande med bil, det är annat än pendling. Och ser man just på resandet in i Stockholms innerstad, då är det en ännu mindre del. Det är en jätteliten del som är pendlingsresor. Så de här 9 miljarderna, det är liksom bara pendlingsresandet. Sen tillkommer allt annat också, och det är kanske 80-90% av allt resande. Ja. Nästa sak vi är lite bekymrade för, det är efterlevnaden. Alltså utredningen föreslår att polisen ska övervaka det här. Alltså jag har full respekt för, kan jag säga, att polisen har lite viktigare, eller det ska jag inte säga, att de har många ansvar och många uppgifter där de kanske prioriterar sånt här som gängbrottslighet i våra ytterstäder. Och jag förstår det framför att liksom beivra typ förbjuden vänstersväng i korsningen Fleminggatan Sankt Eriksgatan. Det är ett stort bekymmer dock för mig. Därför att jag vill väldigt gärna kunna införa förbjuden vänstersväng i Sankt Eriksgatan Fleminggatan korsningen. Det är en av våra bästa åtgärder. Problemet är bara det att polisen tycker liksom inte att det här är det viktigaste de har att göra. Vilket jag har full förståelse för. Dubbdäcksförbud till exempel, som också är en bra åtgärd på de gator där vi har problem med partiklar och sånt där. Där är det så att det har minskat dubbdäcken från ungefär 40% till ungefär 30%, och ganska mycket av det är bara en allmän trend. Därför att polisen är där ganska sällan. Och ska man veta om att dubbdäck, det hörs. Så ibland står polisen där och stoppar de bilar där de hör att det kommer dubbdäck liksom, och så bötfäller man dem. Men miljöklassning, det syns inte och det hörs inte. Så man måste stanna varje enskild bil och be liksom om fordon, vad heter det, de här liksom papprarna man ska ha i handskfack. Liksom och se vad det är för någonting. Jag tror inte riktigt på att polisen kommer prioritera det här i en väldigt hög utsträckning. Jag blir gärna i så fall överbevisad om motsatsen, men vi tror att efterlevnaden kommer vara, som det heter på nusvenska, en utmaning. Eller ett problem, som vi brukar säga på vanligt språk. Även detta hade varit bättre om man hade liksom infört en miljödifferentierad passageavgift, för hade man kunnat ta det med samma teknik som man gör med trängselskatten, alltså man i princip filmar registreringsplåten och skickar liksom en faktura till folk, men till fordonsägaren. Men i och med att det här blir ett brott så kan man inte liksom göra fordonsägaren ansvarig för det, utan det måste liksom vara den som kör bilen, och det är liksom ett problem. Sen har vi det här med rådighet. Jag ska bara titta på klockan här, för det här kunde jag prata länge om. Men jag ska hålla mig kort nu. Rådigheten är ungefär, poängen är att det är kommunen som bestämmer var och när och hur.
Men det som kan vara ett problem, det är att miljökvalitetsnormerna, det är en lag som man är tvungen att, att försöka uppnå om man har verktyg i sin makt. Och just nu så uppnår vi inte de svenska miljökvalitetsnormerna på vissa platser då i Stockholms innerstad. Hittills så har vi klarat det här för att vi säger att vi kan inte göra så mycket åt det här. Alltså stan har inga verktyg i vår verktygslåda som gör att vi kan minska, att vi kan få ner de här halterna utöver det vi redan gör. Alltså gynna cykling, införa trängselskatter, ja det är inte vi, men vi kan be om staten att införa trängselskatter. Vi gynnar gång, vi är med och gör bussarna snabbare, en massa bra grejer helt enkelt. Men sen kan vi inte göra så mycket mer. Har man plötsligt det här verktyget så kan det mycket väl vara så att Mark- och miljööverdomstolen och länsstyrelsen via en ganska komplicerad process tvingar oss att införa det här, antingen vi vill eller inte. Och det här skulle vi vilja att man liksom utreder lite närmare. Sen är det också det att i utredningen som är gjord av, där finns det en prognos för när man kommer uppnå miljökvalitetsnormerna. Där tror prognosen att man kommer uppnå det här ändå år 2020, därför att bilarna blir så pass mycket renare och renare. Miljöförvaltningens egen enhet för det här, de tror att det här är en för optimistisk prognos. Så meningarna bland experterna är lite delade, men ja, det är i alla fall så att luften blir i alla fall i viss grad bättre och bättre. Ja, klimateffekten, den har vi redan sagt, den hoppar vi över. Och nu då, som sagt. Alltså, vi väntar ju på regeringens lagförslag. Och sen då, när vi väl har fått det och vet hur de här kommer utformas, då sätter vi igång, eller vi ligger ju förstås i startgropen och har tagit fram en del redan, att utreda just vilka nyttor och kostnader man kan tänka sig och i så fall vilken typ av zon som skulle kunna vara aktuell. Och det här ska det ske då under 2018. Och sen får vi se helt enkelt. Det är ju en hög grad en politisk fråga det här, så att det är svårt att spå om liksom hur den här processen kommer se ut framöver. Nu tänkte jag vara klar. Möjligen har vi tid för frågor. Jag har glömt vad klockan är. Ja, då rycker blomsterhandlaren ut här. Ja, det har dykt. Det kommer ganska många frågor. Jag får be dig börja uppifrån. Mm. Kan vi själva bestämma detta? Nej. Tyvärr. Det är det som är knäppa med den här lagen. Jag borde inte vara så himla recenserande när jag säger sådär. Det som många har framfört som lite anmärkningsvärt med denna lag, det är att det är liksom riksdagen och regeringen som bestämmer definitionen av miljözonerna. Det gör inte kommunerna. Kommunerna kan bara säga att vi tänker ha den här miljözonen på viss plats, liksom ett visst område, en viss gata eller så. Så vi kan inte själva göra det där om inte regeringen gör så.